Härligt, ny final. Yes! Vad har ni lärt er hela vägen här? Vad har ni lärt er? Oj, det hinner man inte på. Nej, nej, det är för mycket. Ja. Alldeles för mycket. Finns det någonting ni har gjort som ni aldrig trodde att ni skulle klara? Gråta på scen. Quickstep. Ja, grina på scen. Ja, gråta på scen. Jag säger quickstep. Quickstep. Ja. Och vad kommer bli roligast med finalen? Att vi är ett så otroligt roligt och duktiga dansgäng och vi kommer ha så. Vi är finalisterna. Jag vet. Det är helt sjukt. Ah, bananas. Hur ska ni fira? Vi kommer fira, ta det lugnt. Vi kommer fira med att och varför ska man inte missa? Varför ska man inte missa finalen? För att det kommer vara så sjukt. Så sjukt. Alltså, om ni tror att det kommer bli bra så har ni fel. Det kommer bli bättre. Är ni nöjda med era stilar? Utan ja, avslöja, ja, utan avslöja. Ja, absolut, jag kan se att det kommer att bli så fett. Och par. Paren är ja. Fantastiskt. Galet perfekt. Och vad var roligast med idag? Att jag fick dansa solo. Det var ju fan det bästa som hade hänt. Det är Daniel, du är den enda i hela tävlingen som inte har visat ditt solo. För att vilka beslut. Det är lite nervös, för du måste du. Ja, kanske. Alla har lite erfarenhet av solo nu som är med i finalen. Vad vill ni säga till era fans? Vi vill säga vi älskar er. Och vi syns på torsdag. Yes. Klockan 7. Klockan 7. Missa kanal 5. Missa alltså klockan 8. Nej. Klockan 8. Kanal 5 klockan 8 på torsdag. Och rösta 03. Så jag tycker kan dance.